rik. På arbetsförmedlingen fick hon ett jobb som strutbagare på en glassfabrik. Den sommaren var mycket varm och glassen den försvann. Och flickan slet så svetten rann och så mycket som hon hann. Mamma sa, nu tjänar du väl massor med pengar när affärerna går så bra. Men de enda som verkligen tjänade något är aktieägarna. Detta hände på 40-talet och klimatet. Fabrikens väck. Till skillnad från bagaren vid nästa bord med både högre lön och skägg. Flickan tänkte, vi bakar ju precis samma strutar. Det enda som skiljer oss åt är vårt kön. Men han har råd att hålla sig varm, för honom ger de högre lön. Glassen var inte särskilt bra, men var väldigt små. Och utan en enda liten fabrik hade det snart blivit två. Flickan tänkte, tack vare att mitt jobb växer både produktionen och profiten. Kapitalisterna smörjer gråset medan jag går omkring här i skiten. Ja, detta hände på 50-talet och klimat. Tidtagar, ur och block och klockade strutarnas tillverkningstid med mycket lock och bock. Personalchefen sa, min flicka, du har alltid varit duktig och nu måste du vara tapper. Du är nu gammal och långsam, vi får minska din lön och du får gå på gårdsplan och plocka papper. Våt av vårens bleka regn, men hård av förakt. Gick hon då till fabrikens chef och ställde krav på makt. Chefen myste, du kommer som på beställning. Du löser oss ur vårt bryderi. Du är som klippt och skuren till kursledare i företagsdemokrati. Ja, detta hände på 60-talet och klimat. Det var ganska vått. Folket tjänade kapitalet som kort och gott levde blott. Vintern kom men isen varken bar eller brast. Tålamodet var slut men flickans beslut. Flickan sa, nu får vi inte längre låta oss styras av denna fruktansvärda gamla glassfabb. Men på fackföreningen talade man om samarbete och inte om klasskamp. Klassen blev sämre och fabriken gick bättre och blev multinationell. Vi måste ta makten i våra händer och krossa kapitalismen. Sen föll vit när hon fördes bort av svartklädda polis.